Best selling seminars from Sweden. Last year, their follow-up album sold over 5 million copies, making them Sweden's biggest export, even bigger than those Safe Square cards. They are the world's best-selling Scandinavian artists, and here they are, Ace of Base. Som jag har fått i det som jag tror på. Varför fick jag inte det? Klart jag fick. Det var ju inte någon som sa, jaja dig, så nu får du ta med dig i örat och så tar vi undan det här och så kan vi inte ha det längre. Det var inte så, utan det var mer att jag var med i Ace of Base, så det var inget kristet band. Och då hade man inte det som en sorts slagpåk och gick ut och sa någonting om. Men nu så står jag här själv. Jag har mina två egna ben, jag har haft hela tiden. Men, de skulle jag vilja gå ut i världen och berätta om något, en sorts glädje som inte dör, som inte försvinner. Och det kände jag även när jag stod och i min bok här, det första jag skriver, i olika ögonblick, och jag vill visa ett av mina ögonblick för er som kommer läsa den här boken. För det är så här det såg ut. På den där scenen stod jag och Celine Dion kom fram efteråt och tackade och även prins Albert. Varför säger jag ut de två? Jo, för de delade min upp på scen och prestera situationen kvällen. Och jag undrar om inte delade min tråk också. I boken, jag ska läsa lite stycken i den sen, så tar jag med på en resa med Ace of Base. Det står inte vartenda vårt tal, det står inte varenda dag. Det står vissa dagar, i och med att den är baserad på en dagbok som jag skrivit. Men jag tar med på den andra resan som inte syntes. Den på insidan som jag hade.
Den resan genom när jag satt i en jättelång limousin i Sydamerika och vi stannade för någon form av rött ljus under en bro. Och så ser jag upp på gatubarnen som bor där. Och jag vill bara säga, kan inte ni ge den här limousinen till dem? För jag kan gå resten av vägen. Det är helt okej med mig om du bara hade gjort någon nytta. Men det är inte alltid så lätt. Man måste hitta sina vägar för att göra gott i världen. Man måste hitta sina egna bitar. Och jag vill med den här boken inspirera er som sitter här, som de ni känner, eller någon annanstans som vill läsa boken, att hitta era bitar och göra gott. Och det kan vara svårt att göra för en Gud som är god, när vi ändå är med honom som är god, det är väldigt svårt att tro på. Jag berättar i boken hur jag slåss med de här två olika vägarna. Jag måste visa den här skylten korset i glädjefrid som jag snokade upp i Bohuslän. Jag tycker den är kanon. Det är alltså en livslevande skylt som nu finns och sådana. Den här, om man åker på Bohus, är någon som sett den här? Bra. Det är alltså så fantastiskt. Det är en ganska stor väg som svänger. Och så finns det en pytteliten grusväg som delar sig lite grann. Och där, i den lilla grusvägen, så kan man hitta vägen till både korset och glädjefri. De där två ortsnamnen. Men för mig betyder det något helt annat. Jag satt i som ung kvinna. Jag var 15 och skulle konfirmera mig. Och jag visste att min mamma hade cancer. Jag hade ett stort problem med mig in till den gode guden när jag satt i kyrkan. Och där fick jag ett sånt starkt svar på att även om mamma försvinner från mitt liv så kommer någonting annat att vara den där, mamman är fel ord, men den där starka pelaren som min mamma utgjorde i min grundtrygghet. Och från den dagen så bestämde jag mig för att den här lilla grusvägen, den där lilla glädjefriden som jag fick, som inte var så liten, som var den största jag upplevt, som var större än döden, den ville jag vara med och gå på. Men på något sätt så hade jag den här stora, breda Isobergsvägen som plattform att gå på. Jag gick på bägge vägarna, med ett ben i varje värld. Jag sa att jag stod på mina bägge ben. Den ena är djupt religiös och den andra är djupt popstjärnaktigt. Musikaliskt uttryck som jag skulle vilja använda för att berätta om min glädje. Jag såg ut ungefär så här. Det här är en bild från precis när vi slår mig som helst. Nu vet inte du vilken bild jag menar, men det är jätteroligt vilken bild som kommer här nu. Det tar den jag är 20. Jag kan se. Fan, den är snygg. För det här är de första bilderna som vi tar på oss. Och man har ju ingen aning hur man ska se ut, eller hur? Man, åh, nu ska jag bli hal, nu ska jag sjunga här, det var fint. Och tar vi på oss lite kläder. Och jag hittade då den här på Hennes och Marus, tror jag det var. En sån där vigel, så här, man måste ju vara lite, man ska inte ha så mycket kläder när man sjunger. Nej, det ska man inte ha. Så det behöver man inte ha. Och runt halsen så har jag ett kors. Och det fick jag av min pappa på konfirmationen. Och jag bestämde mig för att det här korset skulle jag för att följa med på de första bilderna. Men det här är det finaste jag har. Dels var det finaste smycket, men det betydelsen var det absolut finaste jag hade. Och så kommer folk veta att när de ser den här bilden kommer de alltid veta att hon har det där lilla märket på sig. Jag var ung och oförstörd då, jag är ung och oförstörd nu också. Jag har en annan bild också som jag tänkte visa som jag skickade först till Libris när jag fick frågan om att göra den här boken. Det är en bild där Eva Petrén har hjälpt mig att se snygg ut som hon alltid gör. Och det är även på Tor och Frejas övervåning. Och det är så speciellt kul att få lov att pröva att göra sina egna saker. Jag var på ett föredrag, jag höll ett föredrag på Örebros universitet. Om det här med att jag mitt i Isobergs alltid gav 5 veckor till konfirmandledare. Jag ville vara en konfirmandledare och det var så konfirmandledare som jag älskade mig själv. För det gav jag bort för mig själv för att kunna få en riktigt, riktigt bra värdering av mig själv.
Varför säger jag så? Jo, för när jag åkte runt i världen som exempel så blev jag bara på sätt och vis underkänd på olika sätt. Och gärna av de högsta i de största områdena i mode och musik och allt det som jag jobbade med. För jag var för lång eller för kort, eller för tjock eller för smal. Det var ingenting som stämde och jag var för gammal eller för ung. Och så hade jag fel hår. Och de där naglarna kan vi inte jobba med, kan man inte åka upp. Det är kul att göra dem. Vi kan inte ha de kläderna på henne för vi har inte den storleken. Fick jag höra ofta. Jag fick specialuppstånd själv. Jag hade en självbild som var ganska sönder. Och den självbilden blev hel när jag var konfirmand. Jag berättar om för konfirmanderna om min subjektiva upplevelse av Gud. Och jag berättar om subjektiva upplevelsen av Gud i det här föredraget på Örebros universitet för ungefär ett år sedan. Då kommer Anna Bra fram till mig. Där är Anna Bra. Titta nu allihop på Anna Bra. Anna Bra kom fram till mig och sa, det här är nu en bok. Och då började jag jobba med bok. Och jag började skriva ner. Jag gick in i mitt rum med mina vet, jag hade ju pekfilmvansen innan jag började med det här, men det var inte längre. Det är alltså bara till att skriva. Och allihop här inne har ett speciellt eget skrivarspråk. Utveckla det. Det är alltså en extrem bekräftelse på vad man själv tänker och vad man själv gör. Vad man själv kan. Och vi skrev den här boken, Vinna hela världen. Jag tar er också med i boken med på en resa till en av de mörkaste tillfällena. Och det var när jag blev överfallen. Jag beskriver hur jag går i samhället fullständigt. Jag beskriver hur jag blir helt fullständigt. Jag bestämmer mig i boken för att berätta andra saker. För att visa att jag är ingen fake. Jag är ingen liten tjej, jag är ingen dum popstjärna. Jag tror inte ens jag är en popstjärna längre, jag har bara blivit jag. Jag har bara blivit hel. Jag har fått två barn och en man. Förstår vilken man först, sen fick jag två barn. Han sitter där. Han vill vinka lite. Och jag vet inte mamma om jag får lov att be dig också att bara resa och klara sig. Här är hon. En av mina största pelare idag. Jag skulle vilja läsa lite grann i den här. Jag vet inte hur jag ska klara av det och hålla micken samtidigt eller något, för så smart har jag hört. Men det finns det andra som är. Jag berättar många saker här i boken. Jag berättar också faktiskt ganska många roliga saker. Jag berättar om första gången vi är på en radiointervju i Danmark och inte förstår danska live. Sändning, den är inte rum. Sen berättar jag bland annat hur det var att flyga Viggen. Och det här lite överkaxiga som jag någonstans lever med. Du vet, det är ju rätt coolt. Jag är ju så här, klarar det mesta och har ju lärt mig någonstans på min väg i så base att inte reagera för speciellt mycket för något. Men igår i 14 000 kryck tror jag det är. Då, vet du vad jag gör då? Då börjar jag rinna, sa på flygledartornet. Looping så sjunger jag. Som det har de aldrig hört förut. Så jag lärde mig någon sorts jättekul attityd som jag tror egentligen bara var en mask. Jag berättar om maskgudstjär, alltså inte sån här maskar som vi har och fiskar med, utan sådana som man rör avgjutningar och sitt eget ansikte. Sådana masker berättar jag om och hur jag hjälper mig själv genom att göra en avgjutning av mitt eget ansikte och lägga ner den inför det altare som finns på Åstiftsgården. Jag skulle vilja ha den bilden, så jag har faktiskt tagit kort på den. Charlotte Schuliano har tagit just det här kortet, där jag visar mitt eget ansikte, min egen sårbarhet inför Gud. Och även i det här att folk tittade på mig när jag gick fram och la ner min mask. Att folk stirrade på mig var väldigt, väldigt vanligt för min del. Nu står jag lite här i allt där, det är ju inte meningen, men
jag gör så här så ska ni få mera fokus på det som kanske är viktigt. Det här är alltså Åsnittsgårds altartavlan och det är liknelsen om den förlorade sonen. Och när jag var liten, när boken började när jag var liten och då beskriver jag hur jag är 4 år och sitter och tittar på den här arga mannen som håller den gröna killen. Och undrar varför jag var så arg. Och jag har hela tiden i hela mitt liv slagits för att försöka göra Gud en god Gud för människor och inte en arg och dömande. Men när jag var liten trodde jag att det var en dömande Gud. Och, eller inte dömande, men arg farbror. Tills jag, när jag då konfirmerade och satt den här kvällen, när jag var 15 år, med hela livet i mina händer, då såg jag att Gud är en god Gud. Riktigt god. Och lika verklig som mjölkpaketet hemma på mitt bord. Oavsett vad folk kommer att säga runt om. Här sitter jag i ett annat kök. Livsduken heter det kapitlet. Jag sitter i mitt kök mer än ett decennium efter överfallet. Köksbordet har en len vit yta och upptäcker att jag utan att tänka har suttit och strukit med handen över den en stund. Mitt i det vita har det blivit en röd fläck. Jag har gnuggat på den, men det går inte att få bort den. Den känns inte när jag drar med handen över bordsytan, men den lyser emot mig nu. Någon gång har jag hört några tala om att vi alla har en livsduk. På min livsduk finns det också en fläck. En fläck från den där natten. Det finns också en fläck från när jag var litet barn på väg att bli kvinna. Då bilden av barndomen gick i kras. Så den går i kras för alla människor. Den lilla flickan, Sussi, som jag kallar den här boken, har också haft en barndom som gått i kras. Och idag är en vuxen kvinna som jag absolut inte känner något agg inför. Det finns flera fläckar förstås. Men den med den tyska kvinnan, den natten jag blev överfallen, var störst. Det är den, och den har stört mina tankar och min glädje mest. Sedan jag slutade låtsas ingenting och började prata med min präst och en psykolog tänker jag mig att jag skrubbar i min tankeverkstad och att jag bär ut min fläckade duk i solljuset varje dag. I solen bleknar fläckar. Och jag tror faktiskt att överfallsfläcken har bleknat lite grann i Guds kärleksljus och av mitt skrubbande. Jag har förlåtit henne. Min tid är slut. Och jag vill att ni läser den här bara av den anledningen att Gud är god, Gud är stor och Gud vill oss väl. För min historia finns att läsa om egentligen i tidningar och media. Men Guds historia finns i den här boken. I alla fall den med mig. Härlig fortsatt bokmässa. Glad, jättetrevlig söndag. Och roligt att ni kom hit en stund. Ha det bra! Att vara strax här utanför och signera boken. Tack ska ni ha.